En kula som ändrat riktning är helt utom kontroll. Ett fullgott kulfång är en självklarhet. Men även med ett sådant så måste man vara försiktig med vad som finns mellan viltet och kulfånget. Ja, det är Donald här. Kan jag få en skottrapport, kom? Ja, det är Jenny på pass 9 här. Jag har skjutit på en kviga, men den har gått vidare. Okej, Jenny. Memorera skottplatsen och förloppet så kommer jag bort till dig. Ni övriga kan stanna kvar på det pass. Jag återkommer. Ja, det är uppfattat från pass 9. Vid problemsituationer som till exempel ett eftersök så ökar riskerna för misstag avsevärt. Behovet av en väl fungerande disciplin och kommunikation är vitalt. Under ett eftersök är det inte längre frågan om jakt i juridisk mening, och här får man använda jaktmedel och metoder som annars inte är tillåtna för jakten. Disciplinen är central och det ställs betydligt högre krav på den enskilde jägaren. Vid eftersökssituationer kan man verkligen se vilken enorm vikt förberedelser och kommunikation har. Pontus, ja. Gå på högsta punkten där uppe. Ja. För att jag kommer gå på där uppifrån. Ja. Du ställer dig så att du kan skjuta upp uppförsbacken. Men det är bara på Pontus. Ja. Från viljan ut på den här kanten här. Ja. Så väntar jag någon minut så nu går jag på det här. Mm. Kommer du på det? Yes. Tack nu! Komma hit, vi bryter. Pontus sköter en kanin. Ja, jättebra. Okej. Vad kul. Varsågod. Tackar. Jag såg ingenting. Vad tomt den är. Man är lite sugen. Man blir det. Det var roligt. Ja. Jag tycker vi kör vidare nu så tar vi holmen bakom ladan. Ja. Jag hoppas vi får lite mer kaniner. Ja. Mm. Bra. Varje situation är unik och det krävs förberedelser för varje jakttillfälle. I slutändan är vi inte mer än människor med de begränsningar som det innebär. Och det finns vad gäller säkerheten inte utrymme för förhastade beslut och impulsivt handlande. Jakten i Sverige är enastående och mycket varierande. Men med denna kommer ett ansvar och en skyldighet för varje individ. I slutändan handlar säkerheten bara om... Har du sett någonting? Ingenting än. Vi tar en snabb fika innan vi ställer om.
Okej. Hey.